Viktor, förlusten igår, vad har ni pratat om med spelarna efter den matchen? Vi har gått igenom matchen precis som vanligt, analyserat och kommit fram till ett par nycklar som vi ska kunna nyttja idag på ett bättre sätt. Kan du gå in på någon av de nycklarna ni har diskuterat? Ja, vi måste upp i kamperna framför allt, och sen så tycker jag att vårt spel med puck i första perioden är väl liksom dugligt, men sen så måste vi vara noggranna i egen zon och sådär, så att vi har kollat på lite grejer som är med på noterna. Är det svårt att ställa om när man spelar match på så kort tid som ni gör nu? Nej, men det är väl en ny sak. Det är väl jättenyttigt för oss att få spela en back-to-back här mot Luleå, och det har vi inte gjort tidigare den här säsongen, så att en ny utmaning och väldigt kul sådan också för att möta, ha lite revansch och uthämta nu. Vad kommer vara annorlunda i Brynäs-laget som kliver ut på isen ikväll jämfört med igår? Battison kommer inte spela på grund av sin skada som han har haft, men det är säkerhetsåtgärd egentligen. Han har gått från 0 till 100. Så att vi behöver vila honom en dag enligt medical teamet här. Vi har tagit beslutet ihop med honom. Så han går ut och Ingman kommer in. Sen kommer Birgersson gå in på 12 forwards då. Kvist kommer 13 forward. Stort lycka till. Tack.